ska kämpa, vi ska vinna. Alla tvivel ska försvinna när vi visar vem som spelar riktig ishockey idag. Vi är tuffa, vi är kalla, ja vi är hårda gubbar alla. Så ta och huka er nu ni som möter Sveriges bästa lag. Vi skjuter mål, vi skjuter mål, vi skjuter in ett mål igen. Ni ska se att Arlanda, det är ett vinnargäng. Vi skjuter mål, vi skjuter mål, vi skjuter in ett mål igen. Ja, det är Arlanda som tager sina två poäng. Nu idag så kommer skrällen när vi rör om i tabellen. Vill ni veta vem som spelar riktig ishockey idag? När vi kämpar en för alla ska våra motståndare falla. Ni ska se att Arlanda är ett riktigt höjda lag. Vi skjuter mål, vi skjuter mål, vi skjuter in ett mål igen. Ni ska se att Arlanda, det är ett vinnargäng. Vi skjuter mål, vi skjuter mål, vi skjuter in ett mål igen. Ja, det är Arlanda. Vi skjuter mål, vi skjuter in ett mål igen. Ni ska se att Arlanda, det är ett vinnargäng. Vi skjuter mål, vi skjuter mål, vi skjuter in ett mål igen. Ja, det är Arlanda som